Sverige, precis som i andra länder, styr pengar den ekonomi som kontrollerar politiken. Därför är pengarnas design helt avgörande för landets utveckling. Låt säga att en bonde behöver pengar. Bonden kan då ta kontakt med en av landets storbanker för att ta ett lån. När han kommer till banken får han skriva på en återbetalningsskyldighet. Denna juridiska handling bokförs hos banken som om bonden hade lånat banken pengar. Dessa pengar skapas då elektroniskt i en dator och överförs till bondens bankkonto. Eftersom bonden utöver hela lånebeloppet även ska betala ränta till banken så kommer detta genom bonden och andra låntagare långsamt att tömma landet på dess kontanter. Fördelen för banken är att det då enbart finns pengar i cirkulation som den själv kan skapa ur tomma luften vid sådan utlåning. Dessutom tidsbeskattas dessa pengar genom ränta och ger även banken möjlighet att ta ut tullavgift vid alla transaktioner genom avgifter. Detta gör att det aldrig kan finnas tillräckligt med pengar i landet för befolkningen att bli skuldfri. Och medan befolkningen i landet långsamt rånas på sina tillgångar ökar våld och kriminalitet som en konsekvens av en allt fattigare befolkning med allt färre reella tillgångar och besparingar. Klyftorna i landet ökar, samtidigt måste allt fler låna allt mer pengar. Som konsekvens av detta begär befolkningen allt mer beskydd i form av repressiva lagar. Detta spelar i sin tur finanseliten rakt i händerna som ju kontrollerar landets poliskår genom de politiker som själva kontrolleras av den ekonomi som bankerna styr över. Detta blev tydligt för världen under senaste finanskrisen i USA där militariserad polis beordrades till att skydda landets banker medan folk blev av med tak över huvudet. Detta är vad som kallas för finansiell diktatur.